God morgon allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Idag har jag tänkt att göra en till vlogg, för att det här är första lediga två dagar som jag har i sträck sedan vi gifte oss. Vilket är typ, vad kan det vara, 3-4 veckor sedan, 3 kanske. Så idag har jag tänkt att, alltså jag har ju inte uppdaterat min blogg på 100 år. Det är säkert 2 månader sedan kanske, 1 månad. Och jag har så dåligt samvete över det. Så idag har jag tänkt att jag ska försöka ta lite bilder till bloggen. Jag har tänkt att filma lite videos. För att jag... Ja men jag känner att jag är på det humöret nu. Men nu ska jag i alla fall iväg till stan. Jag behöver köpa ett nytt kamerabatteri. Vi får se vad som händer idag helt enkelt. Jag tänker då inte sminka mig nu i alla fall. Men däremot måste jag fixa... Alltså typ... Fixa huden lite grann. Ja, ah, men det kan jag ju faktiskt göra. Jag kan visa er min morgonrutin. Den är verkligen inte avancerad överhuvudtaget. Men den har hjälpt väldigt mycket. För jag har haft fruktansvärt fin hy. Jag vet inte om ni ser hur den ser ut nu. Om ni ser, men jag har fortfarande lite missfärgningar. Från typ finnar och sånt där som ni ser. Så här röda R. Men jag har haft fullt med miljer. Alltså såna här små taljprickar, typ finnar, men de är nästan alltså helt borta sen jag började med det här. Och min hud har överlag blivit bättre, jag menar, nu kan jag få någon liten finne här och var, men det är inte hela världen för min del. Det är mer de här ärren som är lite tråkiga och att jag har lite mycket porer. Då ska vi se då, nu är jag inne i mitt badrum. Och det är här jag har alla mina hudvårdsprodukter. Här har jag produkter, nej jag vet inte hur jag har delat upp det här. Det här är väl produkter som jag använder mer. Och sen produkter som jag inte använder så mycket här bakom. Här uppe har jag ansiktsmasker. Och där bakom. Här har jag helt oöppnade produkter, fast det har blivit lite oöppnade produkter där nere med. Och här också visserligen. Men, och där har jag Kicks egna produkter som jag använder. Gildas produkter, jag har Eucerin här, lite Akademikliniken och massa Eucerin. Och på hyllan över här har jag hårprodukter och ett klinljus då. Och här har jag också, brukar jag ha brunt av sol och sånt. Sådär, nu ser ni mig i spegeln. Och det funkar. Ja, på morgonen så har jag en sjukt lätt morgonrutin. Jag använder den här som en tvätt. Det här är Gildas Organic Micellar Cleansing Water. I vanliga fall så brukar jag köra med en bomullsrondell, men jag har slut på det. Tog den sista igår kväll. Så jag tar lite toapapper, vilket jag faktiskt inte alls rekommenderar. För det blir sjukt svårt att applicera det här. Men det använder jag som tvätt. För att jag har inte tiden att tvätta ansiktet med en massa skrubbar och mossar och sådär. Så jag använder den här, och det här är mest bara för att få bort liksom olja som har kommit upp under natten. Så kör jag med Lancome's Visionary Serum och dagkräm. Och den här jobbar mycket med porer, vilket är där jag har problem med för tillfället. Och är jag ledig som så här, så kan jag faktiskt smälla på en ansiktsmask innan jag fixar mig också. Och då brukar jag använda Glam Glows rengöring, den vita muddmasken. Eller om jag känner att jag var inte så smutsig idag, så brukar jag använda den lila som jag inte kommer ihåg vad den heter. Jag ser den på hyllan där bakom. Kommer inte ihåg vad den heter, men den där silvermasken som man drar bort. Och den tycker jag är väldigt, väldigt bra. Och just de här två, det finns bara ett serum i Visionary. Medans det finns lite flera dagkrämer. Och eftersom jag är ganska kombinerad, vissa dagar kan jag vara sjukt torr. Och andra, som den senaste veckan, har jag varit jätteoljig. Så jag kör den som heter Advanced Multi Correcting Cream. Det här är mer som en gelékräm, för att den ska gå in lite snabbare och inte lägga sig som ett lager. Och ögonkräm och sånt brukar jag oftast inte lägga på morgonen om jag inte har tid med det. Om jag inte lyxar till det lite extra. Min morgonrutin, jag kör micellar water, ibland serum, men alltid dagkräm. Och det lägger jag direkt in när jag sminkar mig, alltså bara någon minut innan.
Och sen ibland lägger jag ögonkräm. Och svårare än så gör inte jag för mig själv. Jag har inte tid, jag orkar inte, jag är väldigt lat när det kommer till hudvård. Men nu ska jag ta på mig och jag ska åka in till stan för att köpa mitt jäkla kamerabatteri, för nu börjar klockan ticka iväg. Så vi syns snart. Hej bajsen! Hej! Sluta, jag kommer ju dö. Nej. Ja. Han vet att han ska sätta sig ner. Sigge bara ser det. Men däremot så hör han att någon håller på att leka med en boll. Men lägg av. B-O-L-L. Vem är det som kommer? Är det Paul? Det var ju då ett litet tag sedan ni såg mig och yes, nu är jag full sminkad, like fuck tänkte jag säga, like a motherfucker helt enkelt. Jag har spelat in en tutorial med tre olika sminkningar på, med enbart Smashbox-produkter. Så den kommer inte komma upp innan den här, men ni kan ju hålla utkik. Jag var på stan idag. Jag skulle köpa ett kamerabatteri. Men det fanns inte, vänta, ska jag bara stänga den här. Men det fanns inte. Så jag är en ledsen själ. Men jag hittade massor av sommarkläder. Alltså, vi skojar inte. Jag kan visa. Här nere funkar det ganska bra. Ljuset är ju inte kalasbra, men vi kan leva med det. Jag ska backa lite. Tröjan som jag har på mig i nu köpte jag. Den är från Cubus och alltså den är så jäkla skön. Det är organisk bomull i den. Den var lite t-shirt och sån här lite såhär ryschepische armar. Och jag vet inte om det är för att jag börjar få ålderskris kanske, som jag måste ha såna här barnkläder som är ryschepische armar. Jag tycker att de är fina. Köpte ett par av mina favoritbyxor. Alltså jag har de här stackars byxorna i typ i alla färger kanske. Nej, jag vet inte. I många färger har jag dem. Och de här kommer från Vera Moda. Det är, jag vet inte om ni kan se hur de ser ut, men det är typ kostymbyxor med resår i midjan och sen är det fickor. Alltså de här är sjukt jäkla sköna. De har kommit med en ny färg och det är kritstrecksrandiga. Och det är typ bara de här byxorna jag använder på jobbet för att vi måste ha svarta byxor. Och så var jag även på Stadium Outlet och hittade ett par likadana byxor fast från Nike. De är lite som mjukismaterial och jag tror att de kommer bli varma nu till sommaren att ha på jobbet. Men de är helt svarta. De är snäva i benen och en söm på framsidan så det ser ut lite som ett pressväck. Och sen så är det så här skinndetaljer vid dragkedjan och samma sak där är dragskor i midjan. Jag var på ganska många olika butiker. Jag var ju på Cubus på lager 157, lager 157. Alltså bästa butiken. Alltså bästa butiken. Jag inte, jag fick typ sex tröjor till mig, ett par shorts och sex tröjor till min, till Paul för typ 1000 spänn. Det här är en cardigan tröja, den är enorm. Det här är storlek large, medium large. Alltså, jag vet inte när som hela får plats. Den är väldigt oversized, vill ha den tajtare, ta typ 2 storlekar mindre. Den är lite kortare med en söm på sidan här. Så det går att stoppa in framdelen och det gillar jag. För såna här blir väldigt alltså tältiga. Så då vill jag gärna kunna stoppa in framdelen. Och sånt här har jag på jobbet hela tiden. Det är alltså en lång cardigan typ. Som jag brukar ha. Jag brukar ha dem över mina jobbtröjor. Och om ni åker till lager 157. Känn på den här tröjan. Alltså det är som att, jag vet inte, som att du har kashmir på det. Den ser ut så här i alla fall. Den är wrappad här fram. Kostade också typ 80 spänn. Nej förlåt, 150. Jag tror de hade någon kampanj för 100 spänn. Jätteskön. Jag ska se om det finns fler färger. Jag tror den fanns grå och vit också. Alltså bästa tröjan. En till sån här. Den här är lite kortare. Den andra svarta tröjan går till golvet typ. Eller till vaderna. Den här går väl över röven. Jag hade den här idag också. Och den är perfekt. Jag gillar snarare att ha över shorts. Så då känner jag mig inte heller som att shortsen är så himla korta. Den hade de två baslinnen för 100 spänn. Ser ut så här.
öppen i ryggen med typ såna där. De är också fina på. Världens skönaste shorts från Cubus. Det är också så här, ser gigantiska ut. Men de är väldigt fladdriga. Och så är de delade här vid benen. Och det här linnet är jag inte riktigt säker på om jag gillar faktiskt. Jättefint i bak. Ska vi se. Den här är framma. Jag kanske kan noppra bort den här spetsen. Jag är inte förtjust i spets fram till. Det känns inte som ett ja-plagg fast känns ändå som ja. Jag vet inte, jag gillar ju skjortor. Den är... Alltså... Den är ja fast ändå inte. Den är en vit vanlig skjorta. Men den går ner. Alltså den är en sån här... Bolero-skjorta typ. Ett par shorts. Också från H&M. Jättehöga i midjan och väldigt pösiga. Det gillar jag. Samma sak här. Dock så lär de här bli skrynkliga direkt. Alltså typ höga i midjan, jättepösiga i benen. Inte för korta. Här är en... Vad heter det? En jumpsuit. Från H&M. Den har smala spagettiband och sen har den fickor. Och väldigt, väldigt vida ben. Jätteskön. Jag har en sen innan så jag köpte bara en till för att det är typ det bästa plagget. Det är så jäkla skönt. Och en snabb slänga på klänning. Lite prickig. Gillar den här typen av kläder som man bara kan slänga på så snabbt. Man känner sig fin fast man inte är för fin. Likadan klänning fast en annan färg bara. En typ du måste på. Den här har jag sett alltså, så många tjejer på sig och den är så fin på. När jag håller den så här så tänker jag så här: okej. Det här är någonting som min mormor kan ha på sig. Men den är från H&M och den tog slut jättesnabbt på nätet. Så jag antar att det är fler än jag som tycker att den är fin. Kanske alla mormödrar där ute. Och så hittade jag även en kjol ifrån, också från H&M. Från det här Coachella. En så här vanlig sluff sluff långkjol. Den här klämmer jag har på jobbet så länge jag har någonting under. Då var jag inne på Kicks och hittade lite rea. Och jag kan ju visa er det här också. För 67,50 så fick jag en läpppenna från Bare Minerals. Jag har verkligen letat efter en i den här färgen. En korallfärgad. Det är skitsvårt att få tag på. Den är som inga märken som gör det. Den hittade jag även på halva priset. Glam Glows ansiktsmask. Min håller på att ta slut. Och anledningen till att de här reas ut är för att Glam Glow kommer med större förpackningar. Det är den här som blir helt silvrig när man tar på sig den. Jag älskar den här masken. Och min är som sagt slut. Och sen även ett torrschampo som jag inte har testat från Blow Pro. Och den här kostar också typ 37,50. Så jag tänkte att jag skulle testa den för mitt är slut. Även lite skor som jag vet att jag aldrig kommer att använda. Men ändå här. Med blockklack ifrån skopunkten. Ett par svarta och ett par ljusblå. Ska se om jag hittar de ljusblå. Men grejen är den att jag går inte ofta i högklackat längre. För att min man är kortare än vad jag är. Så jag får inte gå i högklackat när han är med. Men jag tänker. Det finns tillfällen som han inte är med. Och då jäklar. De här var jättesköna. De här har hel bak. De ljusblå har öppen. Så ser de ut. De är öppna i bak där. Det vill man ju se. Men den här färgen var faktiskt jättefin. Lite roligare om man har svarta kläder. Om det är tredje paret gratis. Så tog jag ett par låga, glittriga historier. För att jag har så jäkla mycket ballerina. Nu var det inget mer. Tror jag. Men som sagt. Nu ska jag... Jag vet inte vad jag ska göra nu faktiskt. Jag tror att jag ska se om mitt kamerabatteri har laddat klart. Nu är det bra. Ja. Åh, så mysigt. Nu ligger jag här och ska äntligen sova efter typ världens längsta dag känns det som. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas att ni gillar den och gör ni det, glöm inte att ge den en tumme upp och glöm inte att prenumerera på min kanal. Hoppas att ni får en superbra dag. Ha det bra, hejdå!